kör vi. Nu samlar vi ihop oss igen. 3,5 mil. Det gäller det. Och orka. Det gäller att hålla fokus. 10. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör. 150. Svag höger över krön, halvlång. Upp till krön, 150. Alltså, svag höger över krön, halvlång. Upp till krön, 150. Krön, ner 40. Ja. Men. Ja. Ja. 40, medium höger, plus 180. Medium vänster över krön, 80. Krön, 180. Ja. Medium höger minus över krön, 150. Svag vänster minus 120. Varning. Vänta. Varning, medium vänster plus över lyft, 60. Tvär höger, omgående har noll vänster i vägskäl. Till full höger över krön. Alltså full höger över krön 80. Medium vänster plus över krön 30. Medium höger minus halvlång 80. Medium vänster. Medium höger plus öppnar över krön 150. Tvär höger minus. Ja. Tvär höger minus krön till K höger plus 120. Svag höger. K höger plus alltså 120. Svag höger över krön 80. Medium vänster plus lång. Nyper vinkel i vägskäl. Upp 40. Upp 40, krön. Till svag höger, minus över krön, lång. Nyper, full vänster över krön. Upp. Till krön 60. Varning, K vänster minus feldoserad över krön 120. Varning tvär höger plus över krön ner 40. Medium vänster, krön 40. Ja. Tvär höger minus 100. Medium vänster plus öppna lång och nyper något 50. Medium höger plus över krön till varning. Medium vänster plus nyper tvär på krön. Svag höger 50. Krön. Full höger 80. Full vänster över krön. Svag höger över krön 100. Ja. Svag höger. Svag vänster minus över krön 60. Svag vänster krön. Varning tvär höger minus 50. Medium vänster 80. Svag vänster i sänka 120. Medium vänster minus halvlång 50 genom bom. Öppen vinkel vänster i vägskäl. Till medium höger. Medium vänster plus över krön 100. Krön 60, medium höger plus 80, full höger krön 80, full höger över krön 80, medium vänster plus 100. Svag höger halvlång, nyper 60, medium vänster plus över krön 100. Litet krön. Medium vänster plus 150. Tvär höger plus 60. Medium höger plus över krön till tvär vänster minus 80.
Krön 80. K höger 50. Medium vänster minus till svag vänster minus. Svag vänster minus alltså. Svag höger 50. Krön 40. Svag höger över krön. K vänster plus nyper. Tvär höger minus. Till medium höger 60. Tvär vänster plus över krön 40. K höger plus. Medium vänster plus. Medium vänster plus över krön. Svag höger 60. Medium höger plus 100. Svag vänster minus halvlång 30. Tvär höger minus. Nyper. Till medium vänster plus nyper något 50. Svag höger minus över krön. Hinder inner. Håll inner. Håll in. Håll inner. 60. Full höger 80. Medium vänster 40. Medium höger över krön 180. Medium vänster minus nyper 120. Varning feldoserad. Tvär höger minus över krön. Håll in 50. Krön full vänster till tvär höger minus. Svag vänster. Svag höger minus över lyft 30. Medium vänster minus. Medium höger över krön. Tvär vänster 50. K höger plus 50. Medium vänster plus öppnar och nyper. Tvär höger minus öppnar 50. Medium vänster plus 80. Svag höger 100. Medium höger plus. Medium vänster plus 50. Svag höger minus vid hus 60. Kom igen. Medium vänster plus 80. Medium höger plus öppnar och nyper över krön. Till medium vänster. Full höger medium vänster plus 80. Medium höger öppnar halvlång 80. Medium höger minus 40. Svag vänster minus 60. Medium höger plus 50. Medium vänster plus 60. Svag höger minus. Svag vänster över krön 50. Svag vänster minus. Vänta. Över krön 50, ja. Till medium vänster minus 50. Svag vänster minus 80. Tvär höger plus. Vänta. Här måste det vara medium vänster minus. Ja, 50. Ja. Svag vänster minus 80. Tvär höger plus öppnar 150. Dubbelvarning. Svag vänster över krön 60. På vänster plus bro. Till svag vänster. Alltså till svag vänster minus krön 100. Vinkel vänster i vägskäl 100. Höger i vägskäl, han svarade. Du sa vänster. Förlåt. Tur att det går sakta där. Tvär H0 vänster i vägskäl öppnar 60. På höger genom bom 50. Svag höger minus. Till medium vänster över krön. Svag höger minus 250. Medium vänster plus lång över krön, nyper tvär 40. Medium höger 40. K vänster minus. Tvär höger minus över krön, öppnar 120. Medium vänster. Tvär medium vänster, medium höger över krön, K vänster plus 30. Tvär höger 40. Tvär
Kommer vänster, medium höger, nyper K-vänster. 50. Svag höger, K-vänster plus 30. Medium höger plus 50. Svag höger 60. K-höger till K-vänster plus öppnar och nyper något över krön. Medium höger plus till svag vänster minus 80. Medium höger plus svag vänster 50. Medium vänster plus över krön, håll inner 80. Full vänster över krön 80. Till K vänster plus 80. Är jag med? Ja då. K, medium höger plus 120. Svag höger minus. Litet krön 120. Krön 100. Medium vänster plus. Medium vänster plus över krön 40. Tvär höger minus. K vänster plus 40. Medium höger plus 300. Krön 100. Medium vänster till medium höger minus. K vänster öppnar över litet krön. Alltså medium vänster till medium höger minus. K vänster öppnar över litet krön. Medium höger. Medium vänster plus över krön. Medium höger plus nyper. K vänster plus nyper. Till full höger 80. Litet krön. K höger plus 40. K vänster minus. Krön 100. Svag vänster. K höger nyper 150. Där vänster minus. Där vänster minus 120. Litet krön. K höger plus nyper till tvär vänster minus 60. Varning, vinkel höger över sprätt 150. Svag höger krön 80. Svag höger minus över krön ner 40. Medium vänster minus 100. Full höger 50. Svag höger över krön 40. Medium höger över krön ner 100. Medium vänster plus full höger 50. Svag vänster över krön. Varning. Nyper K plus. Full höger 60. Ja. Ja. Svag höger nyper medium plus. Öppna lång över bro. 150. Svag vänster minus 60. Tvär höger minus i vägskäl 60. Medium vänster plus över krön. Nyper något. Medium höger plus. Medium vänster plus 50. K höger nyper över krön 50. K vänster. Svag höger. Till K vänster nyper minus. Till tvär höger minus lång. Nyper K. Medium vänster plus 60. K vänster krön. Medium höger krön. Öppen vinkel höger 40. K vänster plus nyper minus till K höger. Medium vänster plus över litet krön 80.
nu är det något fel igen. Tempmätaren i botten. Oh. På vänster plus i svag höger minus. Svag vänster över krön 60. Litet krön, medium vänster minus. Medium höger minus. Tvär vänster minus över krön 60. K vänster minus öppnar till tvär höger plus halvlång nyper över krön. Svag vänster över krön. Till svag vänster minus. Till svag höger. Ja, då så. Tappar vi bara en minut ungefär. Nu ska vi ringa Stig Åke. Jag tar av mig hjälmen.